såg lite tysk ut. Ja, det ser du. Bajs. Snacka skit. Pappa, vad håller du på med? Fiska. Snart vill jag sätta på dig. Nu på en gång. Ja, sen så ska jag pilla, ser du. Och han pillar ganska hårt. Och jag öppnar upp. Ja, sen du. Sen gör leksakerna jobbet då. Ja, slit inte där. Så, igen det här. Uff. Nej, jag har minsann inte beställt något. Det är väl Jag har inte gjort ja, något. säkert. Akta så jag får en god saft. Äpple. Bögporr. Hey.